en Odyssey är en serie RPG-spel från det japanska spelutvecklingsföretaget Atlus. Det är ett ganska gammalt spel. Det släpptes för Nintendo DS. Första spelet kom år 2006. Det blir sex spel i serien. Idag ska jag prata om trean som ursprungligen släpptes år 2010. Jag har dock spelat en remake för Nintendo Switch. Men jag har faktiskt spelat samtliga ds versioner för också. Spelet har inte mycket story alls. Det är ett spel du bara spelar. Du väljer klass för din karaktär. I trean kommer det helt nya klasser. Alla klasser från ettan och tvåan var borta. Man kan max ha fem personer i ett team, men man kan köra med fälla också. Det blir svårare då, men om det är mindre grupp får karaktärerna mer XP i spelet. Spelar man så vissa klasser har det sina fördelar och nackdelar. Jag pratar om dig, bonde, i spelet. Man spelar som en grupp äventyrare som ska hitta en mystisk stad under havet. I spelet finns en monster som man måste besegra på ett speciellt sätt. För att få delar av ett monster så måste man titta på informationen om monstret. Har monstret en gul frågetecken på Item Drop så behöver du besegra den på ett speciellt sätt. Då kan du få delen av monstret. Sedan finns det också uppdrag du kan få när du är på puben. Det är ganska simpla uppdrag. Det kan handla om att till exempel döda och flå fem kristallkackerlackor. Eller... Hjälp mig, jag har gått med sig på våning 18 i labyrinten. Jag fattar inte hur jag kan vara vid liv. Skynda snälla. När man klarar av upp uppdragen får man XP, experience points. Spelet har inte så mycket story, men det är roligt. Man kan segla fartyg och hitta saker som man kan utforska mer senare. I spelet kan man multiklassa, alltså flera klasser samtidigt. Man börjar med att välja en klass. Sen kan man lägga till fem extra skillpoäng. Man kan ändra sina skillpoäng, men det kostar fem levels, alltså nivåer. I spelet finns det tre svårighetsgrader. Den enklaste kallas picknick. Normalt är det ganska svårt. Ja, och svårt är jättesvårt. Du kan ängla svårighetsgraden i menyn, men du kan inte äntra den i grotta labyrinten. Bland klasserna man kan välja finns det fyra utseende. Två manliga och två kvinnliga. Det påverkar inget vad du väljer, men du måste välja något. Några av klasserna är Gladiator. Detta är en klassisk riddarklass. En gladiator använder vanliga svärd och klubbar och skadar mycket. Det är en bra klass. Hoplite är en försvarare. Samtidigt som de har mycket försvar kan de faktiskt skada fienden bra också. Backa är snabba, men inte så användbara. Men visst, de kan vara användbara som angreklass. Sovereign. de kan göra så att dina karaktärer blir starkare. Ninja, är ganska bra. De är snabba och har bra skills. Munk, de är hilare och kan slåss med händerna. Men jag rekommenderar att bara använda dem som hilare. Zodiac. är en magiker. De är väldigt bra. De kan ge mycket skada för de element som fienden har svaghet mot. Wildling. De kan använda sina husdjur för att attackera fienden. De, deras husdjur har olika egenskaper och de är också väldigt bra. Arbelist. Jag kommer vara ärlig. Jag tycker att Arbalist är inte så bra. Farmer. Former. klassen du måste ha i början, men som du inte vill ha senare i spelet. Det finns flera klasser, men de får man under spelets gång så jag ska inte avslöja dem nu. Spelet är kul, nästan till perfekt. Mitt betyg till c 3 är 8 av 10.